Hej och välkommen allihopa till en ny video från Svensk Pensionärsförbund. Och mitt namn är Andreas och idag ska vi prata om Instagram, en uppdaterad version. I den här videon utgår vi från att du redan har laddat ner Instagram och du kan se ikonen på din startskärm. Och till att börja med, om du vill avinstallera Instagram eller använda någon specialfunktion så ska du hålla ned fingret på Instagram-ikonen. Här ser vi att du kan ta bort den, avinstallera, redigera och info mappen. Här kan du också se någonting som heter genvägar. Och då betyder det att du kan ta en bild genom Instagram med detsamma genom att klicka på kamera eller klicka på nytt inlägg och visa aktivitet. Att till exempel vem som har gillat dina bilder som du sagt ut. Och där det står direkt, det är att skicka ett direktmeddelande. Så det här är funktioner som du inte behöver använda, men till exempel om du vill avinstallera appen så behöver du inte bli rädd att vad är nu det här, utan det här är sådana här specialfunktioner att du kan göra ett nytt inlägg i Instagram utan att ens starta appen. Så alla de här funktionerna finns redan inne i appen, men på det här sättet så kan du använda dem direkt. Men vad är skillnaden mellan att ta bort och avinstallera? Då du tar bort så tar du bort kopian som syns här framför. Och för det här är bara en genväg på hemskärmen. Originalet är då i funktionen alla appar. Det är då du drar fingrar upp och då ser du alla appar. Då om du vill avinstallera den, då försvinner den helt från telefonen. Och sen redigera, du kan byta namn, men det är ju lite onödigt. Och info mappen så får du mera information. Vi öppnar appen genom en lätt klickning. Och här ser vi allt som Instagram har att erbjuda. Det är ganska mycket till att börja med, men att vi kan börja. Grunden till användning av Instagram är väldigt enkel. Du ska se egna bilder och andras bilder. Nu för tiden så delar de också med sig av videostuttar. Och genom att bläddra fram och tillbaks i flöde så kan man se videor och bilder av personerna som man följer. Men man kan också följa företag. Här ser vi till exempel Svenska Yle. På ett inlägg kan vi reagera med att ge ett hjärttecken att det här tycker vi om. Pratbubblan, vi kan lämna en kommentar, men så ser vi också andras kommentarer samtidigt. Vi kan sätta mest använda emojierna som det kallas. Om man inte vill skriva en kommentar så kan man klicka på bakåtpilen uppe till vänster. Pilen bredvid pratbubblan betyder att man kan skicka händelsen åt någon annan. Och då kan man skriva intressant. Och då kan vi välja en namn av personerna som vi följer. Och för att komma bort från den här vyn, att vi klickar fel, så kan vi använda pilen som pekar nedåt, längst ner till vänster. Och nu har den ändrat, den pekar mot vänster istället för nedåt. Så klickar vi en gång till och då har vi kommit tillbaks. Det här tecknet längst till vänster. Nej, höger, ursäkta mig. Att vi har sparat den och nu kan vi se den i efterhand. Och nu när vi har den sparad klickar vi på vår egen profilbild nere till höger. Och då klickar vi sen på tre strecken här uppe till höger. Och här ser ni att det står sparade. Och här ser ni alla sparade inlägg. Här är det många som följer bagare eller andra som gör goda recept på Instagram. Att vi kan göra en sökning och vi skriver in recept. Och här ser vi många olika saker. Vi kan också söka på
Smörgåstårta. Och då kan vi välja att det är en person som heter smörgåstårta. Ett ljud som heter smörgåstårta. En hashtag. Att det är då olika teman. Att till exempel ser vi att det finns 83 200 inlägg som har använt temat smörgåstårta. Och här är det om det finns en plats som har smörgåstårta i namnet. Här ser vi att det finns en plats som heter smörgåstårta, månne det är konditori. Men vi klickar på smörgåstårta. Och här ser vi alla inlägg som har ordet smörgåstårta. Och nu om vi ska ha studentkalas eller sommarbjudning och vill ha smörgåstårta så kan vi välja någon av de här. Den här såg ju trevlig ut. Och här ser ni att det är en reel. Att det står reels uppe till vänster. Men att vi vill hellre ha bilder. Att vi väljer nu den här. Och då kan vi se, de har tyvärr inget recept. Men här ser vi att de har många hashtaggar eller teman. Här ser vi food photography, matfoto, matglädje. Så nu kan vi gå tillbaks och nu söker vi på matglädje. Och då ser vi, oj, men den här ser god ut. Och då kan vi klicka där det står mer. Så ser vi grillade plankstek, rotfrukter, grönsallad med olja och vinäger, kryddor. Köttet funkar bra att steka eller lägga i ugn. Och här ser vi också, inga recept, men här ser vi att de har skrivit matrecept. Och vi kan klicka på det här temat. Eller hashtaggen. Och här ser vi matrecept. Och det är 1000 inlägg. Och då kan vi klicka på någon av de här. Och kanske de har skrivit ett recept. Se bara. Här har de ett recept. Och jag tycker att det ser gott ut. Och då kan jag välja att spara. Och nu kan jag gå till min profilbild. Och sen tre strecken. Och sen klickar jag spara det. Och här finns alla inlägg som jag har sparat. Alternativt är ju också att jag kan följa den här personen. Att jag kan spana in deras profil, att jag tycker allt ser väldigt gott ut. Och då kan jag klicka följ här. Men redan från det här stadiet ser vi att det står följ uppe i högra hörnet. Och då kan jag följa personen redan härifrån. Och nu står det att vi följer. Och nu kan jag klicka på huset. Klicka en gång till. Och nu är jag tillbaka i början. För att sätta till din egen bild klickar vi på plusse. Inlägg. För jag vill att den ska vara en som kommer att synas i mitt flöde. Händelse är bara ett par timmar. Här kan man bläddra i sitt galleri. Och jag vill välja den här bilden med vacker vy. Då klickar jag på blåa pilen uppe till höger. Här kan jag välja om jag vill sätta olika filter på. Det är väldigt enkelt. Och här ser vi att filtren har olika namn. Men där det heter normal, det är då hur det såg ut utan filter. Men jag tycker det här ser riktigt bra ut. Nej, är lite retro. Men nu klickar jag på blåa pilarna uppe till höger. Eller så kan jag också klicka redigera. Här kan jag göra små justeringar, ljusstyrka, kontraster, struktur. Väldigt många saker går att ändra. Men vi kan nog välja att vi bara går vidare. Fin naturbild. Och här är då texten.
Och du kan väl sätta sådär här hästhage. Och då sätter vi bara natur. Här kan ni tagga personer. Är det någon person med på resan? Vill ni lägga till var platsen är? Till exempel är ni i Helsingfors så kan ni lägga till platsen Helsingfors. Och då vi är klara så klickar vi bara på det blåa tecknet uppe till höger. Då vi klickar på den så publicerar det. Och så nu syns det här i vårt flöde. Och så står det också slutfört att här finns bilden. Men så konstaterar ni att jag vill inte ha den här bilden någon mer. Den är felaktig eller jag vill inte att den syns någon mer. Kan man klicka på tre prickarna ovanför den. Då kan vi arkivera den, ta bort den eller redigera den. Att vi har något stavfel. Men jag väljer att ta bort den helt. Och ta bort. Samma sätt är det med kommentarer. Om någon har kommenterat era bilder. Så kan man gå in och ta bort den. Här ser ni att det är små prickar. Och så står det 1 av 5, 2 av 5. Att man kan nu bläddra åt sidorna. Och för att komma tillbaka till startsidan så klickar vi på det här huset. Så här ser då startskärmen ut. Och för att gå igenom en snabb genomgång. Men vad vi ser på skärmen så ska jag ta med hjälp av ett verktyg. Att här uppe så skriver man privatmeddelanden åt olika personer på hjärtat. Så då man klickar på det så ser man vilka personer det är som tycker om dina inlägg. På plustecknet så sätter du till en händelse. Händelsen är enbart synlig i 24 timmar och det är också dessa är också händelser. Det är just om man vill ge en liten titt i vardagen som kanske är lite mindre oseriösa eller som är info som gäller just nu. Eller om man vill ge en daglig uppdatering. Så kommer det fram här och det är synligt 24 timmar. Det kan vara roligt, det kan vara informativt eller bara någonting man vill dela med sig av vardagen. Men sen efter 24 timmar så är det borta. Och genom det här plustecknet så kan man också sätta in händelser som syns här framför oss. Att alla de här inlägg och videor som vi ser här framför oss, det är då man har använt det här verktyget eller det här plustecknet för att sätta till inlägg. Här ser vi händelse, reel. Reel är då en videosnutt som också har sin enskild knapp. Och live, det betyder då att man kan sända direkt från sitt eget hem. Och då kan andra komma in och kommentera. Och berätta om deras dag och du kan berätta åt dem vad du håller på med. Bland ungdomarna så kan de sända direkt från då de grillar, fiskar, att det kan vara helt utan orsak, utan de vill enbart vara sociala med sina vänner och bekanta som följer dem. Och nu kan jag visa dig att klicka på det här hjärttecknet. Här ser vi nytt, att som du kanske fän Åbolands UF, som du kanske känner, finns på Instagram. Så då får jag välja om jag vill följa de här personerna. Men här ser vi också att Persör kommun har gillat vårt meddelande. Och här ser vi då historik, vad som har hänt och skett. Här har vi ett inlägg. Någon har nämnt oss vid namn. Där ser ni snabela SPF pension. Och det här kallas en tagg. Alltså jag blir notifierad eller informerad när de skriver ett inlägg som berör oss. Och för att komma härifrån så klickar jag på
jag ska ta fram mina verktyg. De här verktygen jag använder finns egentligen inte, men bara för att underlätta vad jag pratar om så använder jag dem. Det här kallar jag hemknapp. Och då jag klickar på den så kommer jag tillbaka till där jag redan var. Och ibland så kommer Instagram att föreslå åt dig att följa olika personer eller företag, och det kan bero på att de följer dig eller att någon person som du följer sedan tidigare följer dem också. Det här är hemknappen, att du kommer till flödet och då ser du alla personer som du följer. Och desto fler personer du följer, desto mer olika bilder ser du i flödet. Sökfunktionen. Du kan söka på ett namn eller ett ämne, till exempel bordspel, fiske, eller på ett namn, till exempel Svenska Pensionärsförbundet. Och då kan du hitta vår Instagram-kanal till exempel. Vi kan göra en exempelsökning. Vi klickar på förstoringsglaset och sen klickar vi på sök och skriver in SPF pension. Och då ser vi att det är Svenska Pensionärsförbundet. Men så finns det också SPF seniorerna. Men det är då våra kollegor i Sverige. Vi kan klicka på SPF seniorerna och då kan vi klicka följ. Och det här betyder då att nu får vi meddelande i vårt flöde om alla bilder som de sätter ut. Men nu är vi också inne på deras profil. Och här ser vi att de har gjort 235 inlägg. Så det betyder att de har 235 bilder och filmer. Det är 4303 som följer dem. Och SPF-seniorerna följer 230 personer på Instagram. Här ser vi att det står... Här står det att vi följer dem. Här kan vi skicka ett privat meddelande. Vi kan också ta kontakt. Här ger de också förslag att om jag tyckte om SPF-seniorerna, är det någon av de här som jag också är intresserad av? Och då vi bläddrar ner så ser vi att här finns det olika förslag. Man behöver inte alls följa de här personerna, utan det är enbart förslag vad Instagram tror att du ska tycka om. Och här ser vi att det står play.io, men att den är sponsrad. Att den är betald för att synas. Så de här är enbart förslag. Och då vi klickar på förstoringsglaset, då gör vi en sökning. Och här ser vi att vi har sökt på SPF. Och då ser vi SPF seniorerna och SPF pension. Och då kan vi klicka på oss själva. Och då kan vi också se vårt eget flöde. Här ser vi att vi kan redigera profil, annonsverktyg, statistik. Och vi har gjort 154 inlägg, 399 följare och 142 personer följer vi. Och här kan vi se att vi också kan göra en ny höjdpunkt. Men här uppe i högra hörnet ser ni också det här plustecknet. Så att här kan vi också göra ett inlägg, reel, händelse, höjdpunkt. De är relativt likadana. Live, att vi kan gå live, vi kan göra en insamling och en guide. Här kan vi då rekommendera om platser i vår stad, produkter eller rekommendera ett inlägg som du redan har skapat. Det här är sen lite överkurs, men det är möjligt. Och nu då vi är på den här sökfunktionen så kan det komma lite vad som helst i det här flödet. Och om jag vill komma i början av mitt flöde, då kan jag klicka på den här husikonen en gång till.
Och där är jag i början. Och här ser ni ett litet plustecken vid vår profilbild. Och här står det din händelse. Och här kan jag använda kameran för att ta en bild och sätta in. Jag kan också ta någon av mina gamla bilder jag använt. Och för att komma bort härifrån kan jag klicka på bakåtpilen nere till vänster eller på krysset. Och för att se på en händelse, jag kan också dra med fingret och bläddra. Och då jag klickar på till exempel Svenska Yle. Då börjar det spela. Och då jag klickar på skärmen så kan jag se nästa händelse. Och om ni ser här uppe så det här är ett vitt streck som följer de gråa rutorna. Och då är det att händelsen är synlig under den tiden. Jag kan se den på nytt. Genom att, men inte genom att dra, för då går du till personen som har satt in händelsen är tidigare. Utan jag ska klicka på vänster sida av skärmen så kommer jag ett steg bakåt. Om jag klickar på högra sidan så kommer jag framåt i en händelse. Om jag sen swipar mot vänster så kommer jag till nästa person som sätter någonting. Här kan också synas annonser och rekommendationer. Och sen för att komma bort härifrån kan jag klicka på bakåtpilen. Och då är vi tillbaks. Den mittersta knappen, den här, det är då Reels. Och den har en massa videoklipp som man kan bläddra upp och ner. Och det är då från olika personer som har gjort olika videoklipp. Som du kan se på. Och de videoklippen är oftast ett par sekunder eller en minut lång. Här söker butiker om man vill se om det är någonting man är intresserad av. Och sen längst till höger, nere i högra hörnet, så kommer vi tillbaks till vår profil. Och det här var vi också visade tidigare. Om jag då klickar på direktmeddelande så ser det ut så här. Och direktmeddelande var uppe i högra hörnet. Och här ser vi förstahandsval. Här är det då personer som du följer. Men att du kan se personer här som du egentligen inte haft någon diskussion med ännu. Utan det är Instagram som ger förslag. Är det någon av de här som du vill skicka ett meddelande åt? Om det står förfrågningar. Här kan det också vara falska konton som försöker kontakta dig eller personer som inte du följer. Så här kan man vara lite försiktig. Att vem är det som har velat skicka en vänförfrågan? Att acceptera vänförfrågning eller chattförfrågningar heter det. Som du vet vem det är. Och om vi klickar på vår profilbild nere i högra hörnet. Tre sträckorna. Och så kan vi titta på inställningar. Här har vi säkerhet. Sen lösenord. Här ser vi att vi kan justera vårt lösenord. Och för att justera sitt lösenord så ska man först sätta det gamla lösenordet. Och här ser vi att vi uppdaterade lösenordet 25.11.2020, att då det är amerikansk sätt att skriva datum så är det månaden först, sen är dagens datum och sen årtalet. Och oftast brukar det vara dagens datum först, sen månaden och sen år, men här är det lite bakvänt. Men så ska man skriva det nya lösenordet två gånger och det ska ha siffror, bokstäver och specialtecken.
Här säger de minst sex siffror, men jag skulle rekommendera att ha ungefär 12 tecken för att vara på den säkra sidan. Om du glömmer ditt lösenord kan du återställa det med ditt Facebook-konto också. Här finns också tvåfaktorsautentisering som du kan ta i bruk. Och det innebär att du kan koppla ditt Instagram-konto till ditt telefonnummer eller en e-postadress, och då kan du få tillbaka ditt konto om du på något sätt förlorar det. Och det är en extra lagerskydd. Det här var en grundkurs i Instagram-användning. Jag hoppas att ni lärde er någonting, och om det finns frågor, ställ dem och vi ska försöka göra en bättre version. Tusen tack! Om ni har frågor, var snäll och ställ dem, och så svarar vi på dem här i kommentarerna. Och om det är något annat tema som ni vill se i videoformat, ställ gärna den frågan, och så ska vi se om vi kan få något till stånd. Tusen tack för att ni tittade. Kom ihåg att prenumerera på förbundets YouTube-videor på YouTube, men följ också på sociala medier. Och vårt namn är Svenska Pensionärsförbundet, men ni kan också hitta oss under namnet SPF Pension. Vi känner igen oss på seglet. Tusen tack och ha en riktigt skön sommar.